Ja, det är måndag. Det är dags för Parapeppgympa. Jag heter Johanna. Eva. Henrik. Och Parapepp är digital träning som jag har kört nu 4 gånger. Så det är träning som jag tycker kan träna tillsammans. Är ni redo att få dra igång uppvärmning? Då kör vi. Vi går på stället. Och ni får jättegärna dela det här klippet så att vi får tillgång till det. Så att sprids. Så vi går på stället. Hoppa med armarna längs sidan. Du har takt fast. Du byter håll. Så vi kör neråt. Snyggt. Nu har du utan att säga till er. Solutgång. Exakt. Snyggt. Och vi kommer att hålla på ungefär en kvart, 20 minuter. Så kan ni inte följa med oss just nu så kommer det här klippet att sparas ner. Så ni kan se det efter. Ja, träna då. Bra, vi går på stället igen. Vad du sa Eva? Militären? Ja. Vi marscherar. Vi har 27 stycken med oss live. Kommentera om ni hakar på oss. Snyggt, ta ett steg åt sidan. Och ett steg åt andra sidan. Ett steg åt sidan. Kan man klappa. Eller knäppa med fingrarna. Snyggt, nu. Synkroniserat. Man kan nästan tro att vi har tränat på det här. Snyggt. Peppgympa, digital träning, inspirera, motivera, träning i dess vidare. Snyggt, vi stannar till. Då ska vi lyfta på ena benet och klappa på knät. Ett ben i taget. Sen ska man pressa händerna mellan. Dela det här så att fler får veta om den här träningen. Snyggt. Bra jobbat. Kom igen.
åt rumpan. Vad ska man lägga till? En klapp. Eller man knäpper med fingrarna. Måndagspeppen. Klockan 4 på måndagen kör vi. Snyggt. Det är bra att träna på.
Då biter i ben. Och vi biter ben. Och vi kör parapep. Gympa. Parapep är digital träning för att inspirera och motivera fler att träna i dessa tider. Snyggt! Vi kör lite benböj igen. Så vi går ner. Och spänner vi musklerna. Och ner igen. Avspänn. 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 Snyggt. Och kan ni träna live med oss nu så går man här. Videon att sparas ner. Så ni kan kika på den efterhand och träna då. Och ni får jättegärna dela den länken för att fler får ta del av den. Och det här passet presenteras i samarbete med Sigma. Och sista om jag har räknat rätt. Då kör vi Superman. Så nu sträcker vi ut handen åt sidan och låtsas som att vi flyger. Och räddar människor i nöd. Snyggt, vi byter sida. Vi byter sida. Och parapep är möjligt tack vare medel från Radiohjälpen. Och vi byter en sista gång. Snyggt! Då ska vi ta ner händerna på golvet så långt man når. Och sen så går vi upp och hoppar. Så vi går ner. Och så är vi upp. Snyggt! Och hopp. Och hopp. Och ner. Flex, kom igen. 7, 8, 9. Och sista. 9, snyggt. Nu har vi sista. Pulsen kvar, det roligaste. Eller hur? Ja. Vi ska åka skidor. Så vi kör på en gång. Lite skidåkning. Hela kroppen får jobba. Nu ska pulsen upp. Framåt, snett åt sidan. Sista pulshöjningen nu. Innan vi är klara för idag. En i taget. Höger och vänster. Mellan 15 och 20 som är med oss live. Snyggt! Då hoppar vi ut och in, ut och in. Bra, kom igen. Bra jobbat, kom igen. Snyggt. Bra, vi stannar till och boxas neråt. Pulsen ska upp. Kom igen. Bra jobbat. Parapep, gympa. Snyggt. En i taget. Låt den inre rocken komma ut och boxas. Och så är det sista. Twisten. Nu twistar vi loss. Dansar loss. Släpp ut och inte John Travolta. Bra Eva. Har du snygga mål som bjuder på Henke? Nej. Inga. Det är de som får ett bra nu. Nej, kom igen. Så, snyggt jobbat. Är ni trötta? Ja. Svettiga? Ja. Jag är med. Hoppas ni också är det. Bra. Så, vi är klara för idag. Men passa på att säga att vi kommer att fortsätta i juni också. Så jag hoppas att ni fortsätter följa med oss. Och nästa vecka då kommer vi ha ett styrkebaserat program. Med hjälp av ett bok som ett redskap.
Så med er en bok. Och följ med när vi kör nästa vecka. Bra jobbat! Ja.